Micke, vad händer? Vad händer inte? vad gör vi för någonting egentligen? Jag vet inte. Vi promenerar med världens tyngsta väskor. Det bara rinner väskor överallt. Och sen är det ruttna i att det är... Jag har bytt mössan till keps nu. Det ruttna är, gubben sa ju att det var ungefär en kvart att gå. Det har gått ungefär en timme nu. I 30 graders värme. Med tjock tröja, för det luktar så äckligt under så jag vill ta med den. Och vattnet är inom synhåll i alla fall, jag ser det några mil bort. Men vi ska promenera den här vägen. Där har ni vägen. Och se vart fan vi kommer någonstans. Men vi är tvungna att köra ett pitstopp och ta en bärs på vägen. Så slutar vi. Har du något tillägga, Micke? Nej. Du är nöjd så? Jag är jävla trött. Någon fin väska i alla fall, då har du. Ja, det gjorde du själv, Emma, innan på sliden. Ja, nu letar vi. Oj, nu får vi gå. Hörde, pju! Ja, just det, vi såg även papegojor nyss också. Det var asstekigt. Ja, i träden. Ja, vi ses bort sen. Tja då!